Var det är någonstans? Eller? Okej, vänta. Vänta. Bryt. Nu är vi på Saab Arena i Linköping. Idag är det den 3 februari 2023. Och jag har precis stämt min akustiska gitarr. Kolla Karos nya kaggeskinn. Ja, eller ny och ny. Premiär. Typ. Vad händer här då? Nej, men så jag kastar den. Vad ska du kasta? Men det stämmer. Ja, men nu funkar den bara för att jag kommer inte filma. Jag tror vi behöver skaffa en lite större, va? Den var lite tanig. Vi måste skaffa en större. Ja, det blir bra. Härga tajt. Okej, nu har ju Anna varit här med öl. Nice. Nu kan vi slappna av. Skål. Hörde du ljudet? Ja, glum glum. Oh! Yes! Ah! Nej, men! Hej! Hej! Stefan! Ja! Såna här gör jag. Det är alltså du som är geniet bakom. Så du menar att du åkt hela vägen från Lerdala till Linköping? Aj, absolut! Du ska inte visa den sidan. Det är äckliga. Ja. Jag har gjutit av öronen. Sattit in massor med högtalare. Åh herre, hur får du plats? Vet inte. Oj, det var dem. De är så bra. Mm. Helt otroligt. Man ser dem inte ens. Proffs. Och här är vårt management! Ja, såna gör vi. Vi gör inte den här riktiga hårdrocksteckningen, utan vi gör vinnare. Puss, puss. We love you. So. Jag har den äran, jag har den äran och gratulera. Gratulera oss till en jävligt bra spelning. Väldigt bra spelning. Fan vad bra vi var. Kanske hon var bästa hela 2023. So far. So far. Hon är rolig hon. So far so good. Det är en säl. Nu ska vi dricka öl och spela Uno. Sista ord. Nej, fan vad omoget. Ska jag säga något nytt? Salami. Hur gick spelningen? Bra. Första giget. Nu har du så skev ut. Jara, vad tyckte du då? Du som är ordentlig människa. Det var nice. Ordentlig, men du är inte särskilt vältalig. Jo. Eller det är det du är kanske. Du är fåordig, säger man. Fåordig? Nej, jag har massa ord. Bara säg fler ord. Kan du ha andra ord? Ja. Säg något på B. Taran. Kan du säga något på K? Kul. Ursäkta. Kul. Ja. Banan och kul. Okej. Okay. Ja. Kan du ha på B? Pappa. Det är du inte en bra avslutning. Det verkar som vi måste gå och lägga oss, som Mimmi har redan gjort det. Det första ordet du kommer på. S. Snabel. T. Parosa. P. Prutt. Okej, N. Nora. M. Moa. D. Drake. F. Frukt. L. Shoot. Lingongrova. Lingongrova. R. Ja. R. Titta.
favorit. Nu har vi gått till Scandic och nu ska vi sova. Och imorgon så åker vi till Karlstad. Tack för idag. Sov så gott. Hej allihopa, nu är vi framme i Karlstad. Äntligen. Och vi har parkerat våran megabil med megasläp. Bredvid Harkos uppsats lilla sketån. Kan du säga något bra? Säg något bra. Nu är vi i Karlstad och solen skiner. Och vi är i god tid. Ja, och alla, vi sitter här och blockar. Alla är friska. Eller? Glada. Hej då, vi är glada in. På Nöjesfabriken, min son. Jag har hittat snacksbordet. Åh, fy fan vad mysigt. Nej men gud vad nice. Välkommen. Tack. Det är fel två gånger. Men för mig gick det. Ouch. Så snabbt hon sa det. Jag tänker inte en sekund. Takiras ljudtekniker kör vårt ljud. Och det är jättesnällt och det låter så jävla bra. Ja, det är riktigt nöjd. Tack så mycket. Och fett bra tekniker över all. Och alla är jättesnälla. Vi har faktiskt sålt lite merch också. Vi kan ha ju ett bort en del för att vi är så snälla. Köper du något så får du något gratis. Vad sa jag förut? Ska du vara kul vi ska när vi censurerar allt det här. Det kommer bara bipidi bopidi bipidi bip. Nej men kör, jag är rolig nu. Kom. Kruk. Nej. Jag dricker vatten för jag är ansvarsfull. God morgon Karlstad. Här har ni två små russin som har sovit gott. Sen ska jag åka hem till Skövde. Ingen sol idag inte. Och vi träffar precis världens grövsta värmlänning. Det var så jävla bra. Hon sa så många ord som vi knappt förstod. Vill du säga någonting? Nej. Nu går ju. God jul! God morgon, god morgon! Nu ska vi åka långt. Vi är på väg till Kalmar. Men först ska vi hämta upp Robin. Han får ersätta vår lilla krulltott. Ja! För att hon är i Stockholm och jobbar. Nämen! Tja! Vem är jag då? Vem är du? Vad gör jag här? Jag heter Robin och jag ska vara med och trumma i Kalmar och i Helsingborg. Så det ska bli fantastiskt kul. Du är ju trummis i ett annat band annars. Ja, precis. Ett band som heter Sorm. Vad är det då? Jo, det är hårdrock. Så vi spelar old school hårdrock. Nice, och ni är från Lish. Lish är vi. Ja. Ja, absolut. Vad har du för känslor när det kommer till Hardcore Superstar och Takida då? Alltså, det är så här, jag måste säga här att alltså, Hardcore Superstar är mina barndomsband. Ja, samma här. Bra, fan vad kul det ska. Väldigt kul. Nu kör vi! Nu kör vi! Woo! Vi glömde en topp. Vem var det som packade fel? Inte jag. Och så nu är vi på väg till Musikbörsen i Jönköping. För att köpa en ny topp. Sol! Underbart! Och Musikbörsen! Yes. Vi gör ett litet försök. Yes. Ja! Hej! Ni var på turné? Yes! Kom! Jag fick fan vad snygg. På allting. En ägare av allt och... Den här tar vi. Tar vi den? Tar vi. Jajamän.
Lite nya strängar kanske när man ändå är här. Vad hittar du då, Robin? Jag hittar så här att göra hål i basskinnet. Kom på, det kan vara bra. Åh, smidigt! Smidigt. För det första var äggkokare först, men det var en el... Det är party. Det är party. Jävla fint! Och en upplåsbar soffa så Nora kan spela rödvin i. Kan man få ett prosit? Ja, 2, 1. Hur känns det så far då? Det känns bra. Det känns bra att vara i Kalmar nu. Och en lås också. Alltså, du skojar. Det bästa är, nu tror ju du att vi har det så här gött jämt. Det tror jag. Ja, det har vi också. Absolut. Robin, yes. Vi har en present till dig. Varsågod. Nej, skämtar du? Socker. Vad grymt. Vet ni vad? Mina sockar tar slut idag i tvätten, så jag har bara med mig ett par. Det är sjukt. Skojar. Biltemakurv. Jag har matchande. Nej, men ikväll eller? Ja, vilken färg ska vi ha? Vit? Vit kanske? Ja, vit har vi. Är du nöjd? Ja, snöjd. Underbart. Alltid ha korv med brödsocker. Nej, de luktar nice. Ja, nej, det kan vara popcornen i skålen. Nej, man det är jag. Hej. Är det lagom eller? Skönt bra. Tja. Tja. Vad är det här då? Det var ett flight. Så jag fick låna lite. Det var en stege som Nora. Soundtrack. Tja, vad snyggt. Kolla trumsen alltså. Ett skletter. Wow! Tja. Det kommer bli nice. Hej på er. Snygg. Snygg. Nej men se, vad är detta? Jag vet inte, det är ett band. Som jag har hört talas om. Jag har också hört att trummisen i bandet är ganska trevlig. Kan du säga till fansen, vad står det för? Det är faktiskt hemligt. Det finns ett betydelse. Men vi har valt inte bättre. Gissa på ni. Robin. Mikael. Olle och Sune. Ursäkta Nora, vad står Sorm för? Det är om mellanmjölk. Det här har min logoped sagt att jag måste göra. Vad heter den då? Fonationsrör. Så när man bubblar så bildas det bubblor. Och det går nog ner och så ger det massage. Alltså det är hela kroppen. Finns det nu var också en sån? Så att den masserar liksom spännbanden. Mimson gurglar ner med lite bi. Jag kan se att sista låten. Ja. Det var 50 bpm högre. Ja, jag har så mycket adrenalin. Jag gillade att det gick snabbt. Ja. Men det var verkligen, det var svårt att hinna med. Ja. Ja, annars tyckte jag det gick så jävla bra. Förutom en enda sak. Moslemmat! Här står jag på scenen. Och så är det en stor jävla baslåda där fram. Och jag gjorde så här. Yeah, solos! Jävla cool! Och så skulle jag gå tillbaka. La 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 la. Där var det hål. Och jag kände direkt, okej, jag har brutit båda mina lår och mina knän, men jag kör ändå. Och så var det inte så farligt ändå. Jag hade bara skadat lite huden,
Men det är svullet som en liten potatis. Det kom 3 sjukvårdare springandes. Ja. Okej, nu sätter du ner. De var nära på att klippa upp mina byxor. Jag har inga fler byxor. Börjar bli gamla. De sa så här. Ta en Alvedon. Jag bara, men jag ska dricka öl. Oh, nej, du får välja en av dem. Så att det blev rödvin. Hur många rockstjärnor krävs det för att öppna en flaska vin? Ska jag också hålla bara för säkerhets skull? Ja, Nora, kan du komma hit och hålla lite? Det är, det är inte stabilt. Nej! Don't fuck this up now. Fan. Blev lite småflisig. Men vi biter ihop. Tört och flesigt. Tört och flesigt. Och en liten jävel här som simmar kvar där. Men korken är det som ger smaken, det vet ju alla. Ja. I will not go, turn the lights off, carry me. Så, hej! Hej! Fy fan vad bra det här var! Nämen! Vad så jävla bra! Och du köpte en patch! Och en patch och en badge! Så du satte upp och ner! Men den är ju rätt håll för dig om du tittar uppifrån! Vad vill du? Jag är bara bäst. Alltså, nej. Jag heter Andreas. Nej, men jag jobbar med hardcore som merchandise. Ja. Den här svängen. Och du har varit en väldigt bra kollega till oss här. Allt för det. Ja. Represent. Efterfest i Takis Lodge. Vill du vara med? Ja, men vad gör du? Vad har du? Det är bara en vlogg. En kamera. Är du tandläkare? Vad är det för en liten grej? Det är modernt. Och du har en liten skär. Nej men. Vill du presentera dig? Hej. Jag heter Thomas, spelar gitarr i Takida. Vi hör att du har en sexpack. Ja, ja! Vill ni se? Vill ni se? Väl träd abs. Många timmar. Ja, jag förstår. Bra kämpat. Hej! Detta är Jocke från Hardcore Superstar och detta är... Ja, det är jag. Adam! Ja, jag och jag är inte från Skövde. Nej. Skövde, stan som ingen behövde. Men vad bra du var på Skövde då. Ja, jag är så jävla bra på Skövde. Nej, hon är så jävla absolut bra. Inte. Det är han som ska säga förlåt. Ja, förlåt. Hej, jag heter Mattias. Jag spelar gitarr i Takida. Jag vill gärna vara kvar här. Får jag det? Det beror på hur du beter dig. Måste jag själv komma nu? Ja. Varför då? Annars kanske du blir utsparkad. Är det för att jag sjunger högt eller? Nej, för att du sjunger för lite. Adam, hur många är ditt crew? Pussar du varje dag? Två. Vilka är det? Kanske 3. Andreas. Oskar. Ja, hallå ja. Pappa. Det här är Gudfadern. Förlåt, jag ska gå och lägga mig. Gå och lägg dig då. Gå och lägg dig då. Så gott, dröm så sött och ring om det är något. Ja, det gör jag. Oscar, front of house! That's a me. Jag är en livsnjutare som just nu befinner mig i ett tillfälle där avnjuter denna öl. Temperaturen på den, fesljummen eller kall? Jag skulle säga att den är ganska kall. Kör ljudet. Du kör ljudet? Yes, till hardcore. Till hardcore. Du tycker det är kul? Det är väldigt roligt. De är väldigt goa alla gubbar. Ja. Stjärntecken? Lejon. Lejon! Drömyrken när du var barn? Cowboy. Det var mina snabba. Tack för att du var med, Oskar. Tack för. Puss.
Schweiz. Vi bara... Ja. Vart är vi nu någonstans? Vi ska också på Ellie Safari. Precis. Eller Cliff Burton museum. Ja, precis. Fan vad skönt. Solen är varm. Åh, så härligt. Och vi har kommit halvvägs till Helsingborg. Klicken. Hur känner du då? Ja, jag känner så här ungefär. Det gör ont ända upp i ljusken. Men det är gött, det är ju rock'n'roll. Jag har köpt Voltaren nu så jag ska kräma in. Och så är det bara på till jämba. Ja. Det är inte så mycket i allt. Nu är vi på donken. I vår solen. Nu är vi i Helsingborg. Och vi har laddat in alla grejer. Vi har parkerat, vi har duschat, vi har kissat. Och nu sätter vi på merch. Hej! Hello. I'm Archie. I do the merch with Takeda. And I'm loving my life right now. That's awesome. Yeah, that was genuine. Nice. It's just my face. My deadpan face. Yes. I'm total deadpan. It could have been sarcasm actually, but it wasn't on this occasion. Nice. I'm so happy to hear that. Oh shit, jävlar, vad är klockan? Hej då. Hjälper dig? Ja. Fina betten. Vad är det som sker? Vad hände? Helsingborg försöker electrocuta oss. Nora fick en stöd från stärkaren. Jag skulle bara dutta lite på min mic. Och fick en... Alltså jag hörde det lät. Det är stöt lätt. Men alltså det gick upp till armbågen och det pirrar i båda händerna. Alltså jag har mindre känsel i armen. Det var ända upp liksom. Vilka var det som fick stöt här? Allihop. Det är en stor ära. Ja. Skötte vi oss? Det var bra. Ja. Det var bra. Det var helt okej. Det dög. Ja, lite. Hur smart? 1000%. Licka purven. Ursäkta? Picka lurven. Är du på licka purven? Vi är i rullning då. Måsan kör rålåke. Karo. Karo is back. Woo! Vart är vi på väg nu då, Karo? Västersås. Nora är där. Ja, fine. Det kan man fråga, men det återstår att se. Nämen. Vad är det för gangsta? Hey. Nu drar vi härifrån. Varför hittar vi dig i Västerås? Det var bäst så. Ja. When in Westerås. Hej! Nu är vi på väg till Sundsvall. Nej, det var Dalman hade. Hej, vloggen! Nu är jag på väg till Sundsvall. Tjuhu! Tja! Tja! I Sundsvall. Och det är snö, kom! Ändå en uppgradering. Ja. Vi kan ha dubbla våra gage. Det fan så är det inte kul på stanna. Nej Nora, du får göra om det där. Jag glömde att filma. Nej, du missar. En egen backstage bar. Det är kvällens bartender. Tjena!
Du räddar hela kvällen. Och Mimmi tog en extra i förebyggande syfte. Speglar tror jag. Men de frågade ju om det. Där har du gjort förr. Ja. Ja. Så ni inte får sju års... 14 års olycka på ingång. Så verkligen. Ja. Och den är inte stöd. Oh fuck. Med dem sen första helgen. De här tightsen. Helt död. Oj, vad skit. Skärthålet då? Ja, det finns en del att ta. Soundcheck. Hej. Världens bästa ljudtekniker. Som hjälper oss så himla snällt när vi gör kaos. Fet scen. Hot scene. Sanche är klar, bra jobbat. Ja, det tog 10 minuter. Här är våran vi ikväll, den är fan fet. Ja, ja, men det ska bli nice. Kolla vilken snygg. Den ser lite futtig ut uppe på den här stora scenen. Det här var ju våran stora, vi har ju en mindre också. Nu ska vi spela snart. Nu kan jag prata. Vi ska spela snart, typ 10 minuter ish. Ska vi stå där? Nu ska vi upp om 2 minuter. Det är väl ganska uppenbart. Just det, storleken kompenserar, det är det du menar. Ja. Jag har inget att dölja. Nej. Gick inget då, Karo? Jo, men det var väl ganska bra. Det gick ju fan skitbra! Där var vi! Fan vad vi var bra där! Har ni sålt den då? Ja, för typet! 1,5 tror jag! Vi är världens största Browsing Collection fans. Ja, ja. Helt bra. Följt dem. Hur länge sen? När såg du dem första gången? 2010. Nej, men du kände inte vi er. Nej. Forever be a mystery.
fotbollsmatch browsing mot Holkos Hipster. Men det här är kortaste planen jag sett i hela mitt liv. Nu kör vi. Är ni med? Vi har redan börjat lite, det är därför vi sampade. Okej, jag är en tåpaj över den här. Och vi spelar mot lillkillen. Jocke sångarens son. Vegas. Så vi kan inte riktigt med och mosa, men han kan bra så. Alltså. Han bra. Kolla vad han dribblar! Åh, jävlar! Jag bara säger att Lerdala IF har fan mosat Hardcore Superstar-laget. De har fått så jävla mycket fisk. Och så, den gillar inte min. Nej, den var hej! Om man, ska jag vända den igen då? Tre gånger där. Det är lite så, det är på liv och död. Det är på liv och död. Vänd dig, sesami! Åh, oh, jävlar vad god. Fan vad grym. Nej, inte ens en sport. Jag tror det. Det börjar regera. Ja. Jag får spela att... Du är livsfarlig. Hela matchen. Med det där knät. Nora, vad är det som har hänt? Den har löst det. Det var kul. Jag sa till alla att min basist blöder. First day! Vart? Vad gjorde du nu? Vad hände? Crack. Du var Hulken. Ja, vi har fått hjälp på alla sätt. Sprit och first aid. Ja. Hej, vloggen! Tja, vloggen! Jag är fan stolt, det är nära. Jag heter Lisa och jag är turnéledare och barnvakt. Utan järva. Hej! Var lite seriösa. Ja, säg något bra då. Ja, men bra. Det var bra. Bra. Det var fan bra sagt. Godnatt. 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 Godnatt då. Ja, men du vet inte vad han sa. Mimmi och Nora har haft snövårdskrig inomhus. Vi väntar på taxin. Nora har också skadat sig. Men det går bra. Allt är bra. Klockan är 1:30 och det är allt går skitbra. Jag har sträckt båda ljumskarna för jag spelar fotboll med lillkillen och det var fan värt det. Folk påstår att han vann men jag säger att det blir oavgjort. Vi säger så. Godnatt! Hej och god morgon. Nu är vi på väg till Sandviken. Sista gigget ikväll då hörni. Min axel. Vi spelar BR. Fotboll. Det ska vara lite skönt att komma hem. Ja. Jo då. Satt där. Där vill vi in. Kan jag snälla släppa in oss? Öppna dörren för fan. Ja! Ja, kom, släpp igen oss! Släpp igen oss! För fan, släpp igen oss! Vi kommer in! Ah, titta! Du vill dö, oh hej! Ja! Oj, det sitter de och äter. Mitt i det tröja. Jag är så lite dislar från maten bara. Nej, gud, de kollar hit. Vi är i Göransson Arena och vi äter lunch. Vi är i Göran. Ja, ska vi börja göra skit då? Fan snyggt, Michael Jackson. Hur gick det? Och nu får vi fan sälja skäva. Så vi har råd att komma hem. Ja, vi var lite förvirrade för vi hittade inte riktigt vart vi skulle. Men så hade vi bara gått fel. Det här är våran lunch. Så jävla mysig. Och bärsen är kall. Choklad och snacks. Precis som vi vill ha det. Vad händer här då? Ja. Det gick en sträng på extra gitarren. Ifall det går skit. Som det ofta gör. Man ska alltid räkna med att någonting går skit. Var det inget som går skit så är det någon som skiter ner sig. Jag var så nöjd att jag hittade en extra sträng, men jag tror fan att den här är använd. Men det är bättre än inget, så länge den är tillräckligt lång. Ha!
Gick det bra giget eller? Ja, jag tror det var bästa någonsin. Så jävla kul. Yeah, we ended with a bang. Yes. Tjena, vem är du? Hej vloggen, Niklas heter jag. Jag är hopplöst fan. Hur många gig har du sett? Det här är det 17:e. Helt otroligt. Ja. Och jag hörde rykt om att du har någonting på armen. Det stämmer. Alltså! Är det på riktigt? Det är på riktigt. Oh, det är inget nuggis. Det är äkta. Det är så jävla coolt. Ja. Ja, det tackar vi för. Kul att du kom idag. Det var... Nöjet var helt på min sida. Ja, det är magiskt. Vad fan säger man om det ens? Säg som det är, han är inte klok. Ja, han är helt tokig alltså. Att han inte har tröttnat än är galet. Ja. Hej! Jenny heter jag. Och du råkar ha varit på ganska många spelningar senaste. Ja, den här turnén är det tredje. Helt otroligt faktiskt. Jättekul, det här är min nybekantskap så det här är... Det här gör vi om, eller hur? Ja, det här gör vi verkligen. Vill du vara med i våran vlogg? Häs inte, no photo, no photo. Slut för idag. Tänk på dagen fort, tänk så mycket vi gjort. Men nu är det slut för idag. Ja, vi har haft skitkul. Ja, det har varit nice. Vi är så tacksamma för alla har varit så snälla. Alla bands är jävla snälla. Alla crew, fan vad ni har hjälpt oss. Vi uppskattar det så himla mycket. Och tack till Clap Your Hands för ni har bokat detta. För världens bästa management. Och tack till Sound and Communication för våra in-ears. Hallå, fan, här har vi sån här postmortem. Har du några final last words? Nej, jag tycker det är tråkigt att turnén är slut. Ja. Det var jävligt roligt det här. Glömde du tishan på rummet, ja, eller? Jag är sexig, ser du väl? Fan vad roligt vi har haft. Och alla har varit så snälla. Ja, men jag också växtsam och roligt. Ja, vad fint. Håller du tillbaka tårarna? Släpp fram dem. Ja, men lite då. Släpp fram dem. Ja. Jag ser nu. Nej. Och tack till Jonas Kjellsbäck för vi har fått låna stärkare. Så jävla snällt. Ja, på studieframmet. Ja, very nice. Tack Robin som fyllade in för Fylle Karo. Ja! Tack! Tack! Tack så fan! Tack! Hej, vi ses nästa vecka. Bingo Lotto! Woo! Ja. Tack till bandet Browsing Collection.